Hjärtligt välkomna ska ni vara till veckans eh, avsnitt av Samtidigt. Och Hans avsnitt, det kanske är äh, människor som lyssnar och tittar som tycker att det är konstigt för det brukar vara två. Just det, precis, men som eh, ni som tittar ser så är, är inte Erik med idag. Nej, Han är för en gång skulle dessutom inte heller i en låda här nere <laughs> som han var för några avsnitt sedan. Han, han är förhindrad av andra skäl. Mm. Den är. Han är och roar sig, vi får mm. väl antagligen eh, möjlighet att, att ta del av vad han har gjort ja, eh, när han är åter. Men eh, två veckor framöver, det vill säga denna vecka och nästa vecka, så kommer det alltså bara bli ett onsdagsavsnitt just det. Eh, med mig och Dick. Ah, vi får väl se, vi kanske hittar någon gäst också. Men, ja, just det. Mm. men vi, vi får se. Ja. Det blir i alla fall ett avsnitt i veckan, så kom ihåg det nu. för Det brukar ofta bli ganska mycket meddelanden och sånt där på fredagarna när vi inte ja, kör. Ja, i och för sig... Vad heter det? det är tacksamt, ja, ja. tacksamt att vi får höra det. att folk Verkligen, det är ju jätteroligt. Ja. Men jag tror att vi har tidigare några gånger varit lite dåliga på det där. Vi informerar mot slutet av podden. Ja, just det. Och jag mm. tänker att många kanske stänger av efter ja, så, en tim. tror du det? Ja, men jag är så lyssna på poddar om man, om man mm. är på väg någonstans och lyssnar på någonting. Ja, ja så kommer du fram. Så kom man fram ja, och då är det tre minuter kvar. Mm. Då går man inte tillbaka och tänker att ska jag mm. lyssna på avslutningen. Det blir jättekonstigt. Ja. Så vi säger det i början. Ett avsnitt i veckan, ett par veckor framöver. Då kör vi dagens ämnen. Socialdemokraterna backar i Novus smekmånaden över? Facebookgruppen Bränsleupproret på möte med Sverigedemokraterna i riksdagen. Landsbygdens folk känner sig svikna av Centerpartiet. Dadgostars arbetslinje föll på V-kongressen. Fyra oppositionsledare skriver gemensam artikel om kärnkraften. Men allra först så kör vi ju eh, laget runt och det blir inte så stort lag idag men nej, det blir precis. åtminstone eh, paret runt. Kan vi säga. <laughs> Just det. Du, du får börja. <laughs> jo, nej, men Jag tycker det har varit kul med eh, dessa guldmedaljer. Så, eh, vi har ju fått nu, vad, vad blir det, det är väl nästan en per dag va? Eh, Fråga inte mig, jag har ingen koll. <laughs> <laughs> först eh, Walter Wallberg och så Nils van der Poel och de, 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 vi spelar in på måndag, så är det, är det Sara Hector som just vann i slalom nu. Det är jäkligt kul och jag tittar i helgen bland annat på intervju med Nils van der Poel för han gör ju inte som både kända idrottare och kända politiker gör att de säger manus som de har förberett utan han funderar på de frågorna han får och jag tyckte det var underbart efter det här guldloppet på 5000 meter då att, att när journalisten frågar var det orolig någonting för att han hade, körde lite långsammare i början och så körde han de snabbaste varven på slutet det är väldigt ovanligt när det är sådana här mm. 5000 meter liksom vår hörd kondition eh, och då funderar han, så, ja, nej jag har funderat på många sätt som jag skulle kunnat förlora på mm, ja. <laughs> i förväg och det är ju jäkligt smart alltså. Mm. alltså har man gått igenom den processen och liksom kommer till ja, freds med att det kan faktiskt hända det här grejen och i sport är det ju det, det är material, det är mm. allt möjligt som kan eh, gå, gå galet så att säga. Då är man ju fri mm. att bara åka. Alltså mm. jag tror att det, psykologiskt är det en jävligt smart sätt att tänka. Mm, ja, kanske. Ja, men då är man ju kanske inte lika rädd för att, för att förlora. Eller? Nej, nej, precis. Utan man kan liksom lite grann slappna av och satsa på åket så att säga. Mm. Ja, jag är ju bevandrad i sporterier i ungefär som jag tror att du är i molekylärbiologi ja, ja, och lika insatt och lika intresserad så jag, jag, är faktiskt, jag är glad att ni är glada ni som, ja, ni som bryr det. er, men i övrigt har jag svårt att... Ja, jag är ingen stor fan, men, men jag tycker när det är liksom världsmästerskap och OS och sådär, när de, mm. världens bästa i olika äh, grenar, då, då tycker jag det kan vara kul att titta. Är det problematiskt att man kör i Kina? Alltså, jag skulle ju vilja att man skulle kunna hålla isär eh, idrott från annat och likaså det här med frihandel och handelsutbyte att man skulle kunna hålla isär det från annat för att när vi är i väst vill vi lägga oss i hur eh, illa Kina behandlar minoriteter och så vidare, mm. då har vi ju rätt att tycka så vi, vi vill ju absolut inte att det ska ske det där förtrycket som sker i, i stora delar av världen, men samtidigt om vi lägger oss i vad andra mm. gör det är ju därför vi får påverkanskampanjer som det kallas tillbaks, mm. framförallt från Ryssland men förmodligen också från Kina. att Då lägger de sig i våra länders mm. politik och hur vi mm. agerar. Därför att Om vi får lägga oss i deras, då kan de ju lägga sig i våran. Va? Så att, eh, nå terrorbalans eller man ska kalla det, mm. tycker jag man borde kunna upprätta här att vi gör klart vad vi tycker, men, men sen så tycker jag man kan hålla handel och sportevent och, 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 och sånt lite grann isär. Mm. Och, för annars ska allting bli politik hela tiden och då, det tycker till och med jag är jobbigt. <laughs> jo, Nej, men det blir, Jag håller ju med dig i sak, alltså eh... Det blir ju fånigt det här med, man tänker ju direkt på det här stoppa matchen äh, grejerna från vänstern i, i, äh, angående Israel, ja, just det. Mm. att de håller på och saboterar eller har gjort i alla fall. Ähm, jag kan också tycka att äh, i den mån man ska syssla med att ha sådana här sporterier på, på internationellt plan så mm. kan man väl låta folk vara med, men det är inte helt oproblematiskt. Nej, nej, nej det är ju inte det. Va? Och, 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 men samtidigt också, det, det, är det att då, för det är ofta vänstern som, som eh, går igång på olika saker så, så eh, man hindrar ju liksom andra människor mm. från att utöva mm. det, det de... Är, det, så det, det finns också en bristande respekt, tycker mm. jag. där. Så, så, så var sak har, har sin plats. Va? Och det, det, vårt motstånd mot eh, förtrycket i Kina blir ju inte mindre av att vi vill utöva Lalom. Nej, och, och man satte väl ribban lite grann när man lät Hitlertyskland hålla i OS. Just det, där. exakt. Det är svårt att komma med något värre nej, precis efter det. Ja. Ja, men du var nöjd så? Ja. Jag har väl inget intressant egentligen att säga, eller det har jag men ja. vi, ska inte, vi ska inte grotta ner oss i det. Men, men däremot så tänkte jag bara reflektera lite över det här specialavsnittet, avsnitt 200 som vi hade. Det. Mm. det blev ju lite speciellt, vi fick ju vara i stora studion. Ni som inte har sett det gästavsnittet med Jimmie Åkesson bör ju göra det. Mm. Men det är lite speciellt att sitta så där mm. man är mycket tryggare när man sitter här. Mm. För där var det, liksom, det var så stor studio och mm. ja, Sen är det ju, det är lite så där, nu hade vi ju satt oss i den här båten och att vi skulle köra läsarfrågor, ja. men, men ja, det blir lite stolpigare. Jo, precis, och så var ju Erik med på länk och mm. det blir ju alltid då lite utdraget. Ja. Så att säga, när, när inte Ibland är... hör han inte vad man säger. Nej, och så där. sitter i rummet där. Men det, jag tyckte det var, det var flera som var imponerade av läsar och tittarfrågorna. Mm. Ja, det, det var ju både Ska vi säga läsa-frågor och titta frågor som var intressanta, mm. men det var också sålningen, vilken du stod för. Vi behövde inte sålla så mycket för att det var dåliga frågor, nej, för, nej. faktiskt. Ska jag säga. Utan vi behövde sålla för att det var så otroligt många. Exakt. Det var ju åtminstone tre, fyra gånger så många som vi hann med, ja. som var av relevans. ja precis absolut. Um, så att ni som inte fick med er fråga, det var inte för att den var dålig, det var Nej. för att vi hade inte tid helt enkelt. Um, yes! Dick, eh, Socialdemokraterna backar i Novus och eh, smekmånaden över frågetecken, det gissar jag är din eh, reflektion? <laughs> ja, det är min rubrik i eh, samtiden och det var väl också eh, den eh, artikel som klickades mest senaste veckan. Mm. Och det, det är ju så att SVT Novus då visar på att sossarna backade där två procentenheter då från 31, någonting till 29, någonting. Mm. Och, och det, var, det är ju ett trendbrott då i Novus för de har ju gått upp då sedan Magdalena blev nominerad till partiledarval till partiledare och sen då efter vissa krångelval till statsminister då. Så, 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 och det gjorde ju Johan Juholt var ju uppe i över 32 procent mm, när mm. han blev vald. Så att säga. Ja, vi, ser, vi vet ju hur det gick. Hur det gick mm. ja, precis. Så att den här smekmånaden som eh, social, nya socialdemokratiska partiledare får behöver inte vara beständiga. Så att säga. Nu får vi se, det här var ju bara en mätning, då, så att vi får ju se här längre fram i februari. Och, och ja men Det här hade varit oroande om det gick åt andra hållet. Jag gjorde också den analysen att det här bör vara första tecknet på att det rasar nu. Mm. Eh, sen hur, om det är hela raset eller om det faktiskt kommer mer det, det vet vi inte ännu. Nej. Men jag ska tillägga att det är också så att Moderaterna har gått upp när inte bara när Kristersson tillträdde utan även Anna Kinberg Batra tillträdde ja. eh, och andra. Så att det är så att stora partier som får ny partiledare de, de, de växer och det mm. beror ju helt enkelt på det här vi har pratat om så många gånger att när man gör en opinionsundersökning så Kanske man har utgångspunkten att folk är intresserade av politik men egentligen så svarar ganska många utifrån vem såg de på tv senast. Mm. Och har man bytt partiledare och dessutom då statsminister så blir det ju väldigt eh... Mycket medialt fokus på den personen och på, på det partiet. Precis, och det blir också någon, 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 som, någon, någon sorts psykologisk effekt tror jag. Att, att en del som är lite osäkra så de, de kan, de kan projicera sina önsketankar om hur ett parti, en ny partiledare ska agera på det nya för den har inte gjort något ännu som har Verkligen. satt sig. Verkligen, och sen tror jag också att när man efterträder en sån som Stefan Löfven som ju endast i smala socialdemokratiska kretsar var populär på slutet om ens där så blir det ju ytterligare en, en faktor att mm. nu har man åtminstone bytt ut honom mm. så att jag tror att förhoppningsvis så är det här en smekman men inget annat parti Eh, hade det varit något annat parti det handlade om då hade jag sagt att det här kommer gå ner rejält innan valdagen. Mm. Men eftersom det är Socialdemokraterna så vet man inte Nej. eftersom de har en sån otrolig draghjälp från eh, andra aktörer, inte minst media. Mm. Eh, det har vi ju pratat om många gånger och kan, ja. kan fortsätta prata om där de gullar något oerhört med, med Andersson. Mm. Men också eh, LO, <laughs> mm. andra eller väldigt många intresseorganisationer som på ytan ser ut som till exempel PRO eller Hyresgästföreningen mm. som på ytan ser ut att vara en, en förening för till exempel hyresgäster eller pensionärer men, men som inte är det. Utan Nej. det, det socialdemokratiska valarbetare i, i fårakläder, kan man säga så? Ja, just det. <laughs> ja, men LO-exemplet där med 50 miljoner, alltså, hade det varit någon annan konstellation så hade ju det genast ifrågasatts. Mm. Alltså, vad, vad, vad är det för korrupt verksamhet som, som pågår? Men mm. just som det är det, eh, Socialdemokraterna i Sverige, då, då är det inte ifrågasatt. Nej, det är väldigt mycket eh, som är okej, okay, mm. eh, inom citationstecken, som jo. de gör. Och precis, alltså... Hur stort visas ju av att, att eh, Moderaterna hade någon stiftelse som samlade in eh, mm, pengar som lämnades till Moderaternas valfond. Och Det gormade de, Sosarna otroligt mm. över att inte de är eh, mm. namngivna de som mm. har skänkt och då handlade det om kanske 100 000 eh, i, i, som högsta belopp från, från en mm. Mm. och Då ska, eh, går Sosarna igång och pratar korruption, mm. men 50 miljoner, då är det inga problem. Nej, och dessutom <laughs> så handlar det här om människor som man har stulit från medlemmar det. utan deras samtycke. Mm. Så att det är ju, jag, jag tror att det är ohållbart. Mm. Jag tror att det här är, inte kanske sista gången vi får se men nog kommer det här att göras om. För Jag tror sossarna själva förstår att det här är ohållbart. Tidigare var det ju inte ens eh, offentligt hur mycket som de stödde med. Nej. Och det, det här att de har bestämt sig för att göra det offentligt, mm. det tror jag är ett första steg i att de måste avveckla det. Ja, jag tror det, för tidigare så har ju inte minst Timbro eh, sökt och, och avslöjat mm. eh, storleksordningen mm. så, som LO har gett och, och då, då, då framstår det ju då, eh, just i, i en suspekt dager när mm. någon annan får avslöja det hela, så att nu gjorde de det själv. Mm. Lite motsägelsefullt är ju att, att äh, motsägelsefullt mot vad vi har sagt eller mot vad jag har sagt här om att de får hjälp av media är ju att för en gångs skull så var SVT ganska kritiska eh, när Jimmy hade en han hade faktiskt inte debatt med Susanna Gideonsson men de var åtminstone i samma sändning. Mm. Han, han, hon hon ville ju inte debattera Nej, det. Eh, så det, det, det blev ju inte något sånt. Men eh, där blev det ju ganska mycket ska vi säga, pinsam stämning nästan när hon skulle redogöra för för de här sakerna och jag tror som sagt att det här kongressbeslutet som de har tagit eh, och att de, att de proaktivt går ut och berättar att vi kommer ge så här mm. mycket och det är på grund av att vi har tagit kongressbeslut på det i demokratisk mm. ordning det är för att mata in det här innan mm. det blir en skandal ja. eh, och det har det ju inte riktigt lyckats med. Jag tror att de, de Socialdemokraterna och LO har missbedömt eh, lite media, mm. media är bättre än de har varit mm. även om de fortfarande på sina håll är väldigt socialdemokratiskt färgade. Mm, jo, precis. Nej, Åkesson kommer med ett väldigt bra konkret förslag. Jag tycker man ska, När man är kritisk ska man ha konkreta förslag på ändring. Och det, det är ju att följa Danmark, där att, att medlemmar i fackförbund måste godkänna att deras medlemsavgift skickas till, till ett parti. Liksom. Mm, det är fullt rimligt. För det, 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 går man in i en fackförening då är det ju liksom arbetssituationen på arbetsplatsen som mm. ska avhandlas inte skickas till något riksdagsparti. Liksom. Ja, det är så många som är slentrianmässigt med det fackförbund mm. som, som råder på den mm. arbetsplats där man jobbar och det mm. ska man ha rätt att vara ja. utan att för den saken bli skinnad på sina pengar och, och få dem skickade till, till Magdalena Andersson. Det, mm. det är faktiskt skandal. Ja. Vi kör nästa ämne. Ja, ja eh, Facebookgruppen Bränsleupproret på möte med Sverigedemokraterna i riksdagen. Mm. Det var en stor artikel i DN på måndagen om detta och hur han strök skjortan för att bara visa respekt för riksdagen när han kom dit. Mm. Och så. Det är väldigt intressant, för det är en sorts folkrörelse i modern tappning som det här är, alltså Bränsleupproret som är en Facebookgrupp som har då 600 000 medlemmar och DN skriver faktiskt att det är mer än dubbelt så mycket som Miljöpartiet har röster. Ja, faktiskt. Ja, det, det sätter saker i perspektiv. Ja, precis. Så att om om bränsleupproret skulle vara ett parti så skulle de ha dubbelt så många mandat som mm. Miljöpartiet i riksdagen. Nu mm. ja, vet vi inte om folk skulle rösta Nej. på det partiet men, men någon sorts jämförelse i, det i alla fall. Mm. Jag var ju tyvärr då själv i ett externt möte fast internt, då, men på, på, på länk <laughs> samtidigt som Peder från Bränsleupproret besökte oss mm. men jag träffade honom i alla fall och efter själva den här mötet och intervjun. Det var väldigt trevligt mm. och det känns som att det finns, en, det finns en stor potential i den här frågan mm. och det är någonting som Sverigedemokraterna har drivit. Det, har ju, jag vet att, det här kan vi ju prata till leda om jag vet att moderata företrädare gått ut och sagt att ja, Sverigedemokraterna gick inte med på en större skattesänkning än bla bla bla. Som det blev i vår, i vår gemensamma budget. Okay. Mm. Men Det är inte sant. Däremot hade vi en annan lösning. Det är sant rent tekniskt att vi inte hade samma syn på skattesidan. Men däremot så skulle det ha blivit lika billigt med bränsle om vi hade fått igenom vår budget. Så att det där är inte riktigt sant. Och Jag hoppas och tror att vi tillsammans kan komma överens om någonting ännu mer slagkraftigt inom mm. kort så att vi, vi faktiskt kan ha ett enat förslag ja. om pris vid pump. Sen så tror jag, eller det är nästan så att jag kan säga att jag vet att väljarna är helt ointresserade av om det är skatten, om det är reduktionsplikten, om det är momsen eller om det är någonting annat som man så att säga justerar för att få ner priset. Men det måste ju ner rejält. Mm. En krona är ju, det är ju, det är klart att det är åt rätt håll, absolut. Mm. Men jag menar jag, som, jag tankade bilen häromdagen för 13 1400 spänn. Mm. Och, och då tänker jag så här, det är, jag använder bilen väldigt ofta men jag behöver inte. Mm. Alltså det är inte så att jag går på knä för att jag kanske tankar bilen en till två gånger i månaden mm. och då tänker jag på alla de här människorna som kanske tankar ja. mer än en gång i veckan. Och som måste åka flera mil till jobbet. Ja. Ja. Man... Jag kan ju skippa och åka till mm. landet en helg ja. om jag tycker det är för dyrt. Eh, för mig är det liksom, jag har promenadavstånd till ganska många affärer. Och jag, till tunnelbanan? Ja, nej, inte till tunnelbanan. Jo, <laughs> oh, teoretiskt har jag väl det om jag vill ta en lång promenad, mm. men, men jag har till pendeln i alla fall. Mm. Eh, jag, kan, jag, kan, jag ska inte säga att jag kan promenera till jobbet för det är väl 7 km eller någonting, det är ju mm. lite, lite väl mycket på morgonen. Och sådär. Men, men jag har ju ändå ganska, jag, bara en sån sak som att jag kan beställa matvaror hem till dörren mm. för nästan inga pengar. Mm. Vilket man inte kan om man bor i det riktiga Sverige som Nej. är utanför Stockholm och Göteborg och Malmö och vissa andra städer. Alltså jag menar att det finns att jag får betala 1400 spänn för en tankbensin är liksom ingenting jämfört med de som faktiskt måste tanka väldigt ofta därför att det är långa avstånd och det är ett måste att ha bilen. Så det, Jag tycker att det är, det är en jätteviktig fråga. För, för... Jo, det, alltså det är ju det att jag brukar börja kalla det liksom att väldigt många politiker idag är pressmeddelandepolitiker. Mm. Alltså de, de har sina goda ambitioner och så skriver de ner det på ett papper, ett pressmeddelande som är en A4-sida och där får man liksom inte med vardagen för Nej. människor utan det är, det är liksom önsketänk, mm. alltså, är lite grann jultomtslista för tioåriga barn mm. och, och, och den nivån är väldigt många rikspolitiker på mm. idag och det, det, det är vidrigt att se va? För mm. att den där den artikeln var ju faktiskt intressant för att där, där hade man ju med dieselpriser eh, i hela Europa mm. ja till och med, jo i Europa var det va? och det visar ju sig att Sverige har alltså 25% högre eh, pris på pump, vilken dag de nu kollade, mm. än Tyskland. Mm. Varför då? Alltså, jag tycker att eh, man borde kunna jämföra hur, hur det är i olika eh, länder, åtminstone mm. i Europa. Mm. Och, och, och så måste man ställa frågan, varför ska svenskar mm. betala så mycket mer? Mm. Liksom, Vad va, B vad är skälet? Mm. När det gäller diesel så handlar det om det som kallas för reduktionsplikten. Att man har bestämt att minst, jag tror att det är 25% av diesel mm. måste vara biodiesel. Mm. Och den, någonstans rent grundmässigt ideologiskt kan jag tycka att det är smart. Men, men, men det är två saker som gör att det är helt idiotiskt. Det ena är att det är konsumenten som ska ta den smällen. Mm. Då är det inte, inte politiskt mod eller politisk handlingskraft. Mm. Då är det bara att skicka notan ja. till skattebetalarna. Mm. Det blir inget svårt. Mm. Det är, är inget hjältemod. Det är att tvinga folk att skrota sin bil eller sin traktor mm. för den delen. För mm. diesel är ju liksom inte en... Det är inte bara för att transportera barnen till, till träningen utan det är också för att mm. producera våra, våra livsmedel. Mm. Eh, men den andra saken som gör att det är fullkomligt mm. horribelt är att det handlar inte om svensk tallolja eller Nej, just det. Liksom någonting hållbart mm. i längden utan det handlar om att vi ska skövla regnskog mm. och mörda orangutanger, mm. nu vet jag inte om det finns några orangutanger <laughs> där men det var bara ett dåligt exempel men, men palmolja och, palmolja och, och skit mm. ehm, och dessutom då skeppa det över halva ja. världen. Jag undrar ehm. hur mycket klimatnytta det gör, ja. ehm, mer än att det på pressmeddelandet ser ja. snyggt ut. Ja. Ja. Liksom. Det är lite som den här äh, plastpåseskatten mm.

Det är ju egentligen bara ett sätt att få in mer pengar och låtsas mm. att man räddar delfiner. Mm. Jag har aldrig sett en delfin med en kopkasse i blåshålet. Nej. Nej. Det är andra länders <laughs> problem. för Det där ligger också där, liksom, den svenska stormakten, moraliska stormakten. Liksom, mm. att, att, det, det finns en hybris bland de gamla partierna om, om att Sverige ska vara världsbäst eh, ur något eh, konstigt perspektiv mm. i, i alla möjliga olika frågor och det blir ett helvete. För vanligt ja, men om, man, om man nu har ambitionen att vara i framkant när det gäller förnybart i, i, i förbränningsmotorer så det, det är väl en ambition som man kan ha. Men, men när man då tar beslutet att vi ska, inte ens, alltså vi ska inte ta en budgetkostnad för det här på statsbudgeten mm. utan det ska de mm. som inte har haft råd att köpa en Tesla, mm. det ska de få. Mm. Det är ett väldigt stort folkförakt ja. menar jag. Och man förstår inte hur samhället hänger ihop om man tror att bönder är något sorts särintresse. Mm. Nej, det är, mm. det är galet. Alltså, den politiska påverkan som är rimlig det är just att ge investeringsstöd för forskning och utveckling så att säga. men då ska mm. den ju vara mm. fri och, mm. och testa mm. på, på olika sätt vilka lösningar man kan hitta för att få bättre motorer. Ja, och om man då tror på regeringsnivå att den här branschen med biodiesel, mm. den kan komma igång om, om man får en, en, en konsumtion. Mm. Ja, då får man baske mig stå för de subventionerna själv. Ja. Det är helt orimligt att skicka det till, till småbarnsfamiljer i ja, precis. och Vi vet ju om etanolen som var, skulle vara så stort för några mm. år sedan. Alltså, mm. det, det, politiken kan liksom inte tvinga fram ja. och ändra naturlagar. Och, Nej, det blev ju och samma så sak så. där. Det var ju <laughs> ja. sockerrör ja. som odlades på ytor där man kunde mm. ha odlat mat. mat. Eller, eller mm. man skövlade liksom tusen år gamla träd för att, för att kunna framställa det här rörsockret för att framställa etanolen. Dessutom så tycker jag ju, som alkoholromantiker att det är ett jäkla slöseri. <skratt> <skratt> vi har haft lite tekniska problem med en skrivare så vi har våra ämnen på på telefonerna, men det går också bra. Nästa punkt då, Dick, det är landsbygdens folk känner sig svikna av Centerpartiet. Mm. Det är lite snuddande vid ja, tidigare ämnet. Den, den, den det, det var ett stort reportage i, i Expressen, tror jag det var. Det, det är flera tidningar som, har, jag gillar det, att, att de gör ordentliga eh, grabbatag i olika frågor och, och, och långa artiklar och intervjuar många. Och här var det, det måste ha varit Expressen som var uppe i Dalarna och för har eh, ju eh, folk där och det där har ju varit, och är väl fortfarande då många kommuner där Center sitter i, i ledningen i alla fall. Eh, mm. med, men där många då är oerhört besvikna på den här senaste mandatperioden mm. och, och vad Annie Lööf, Annie Lööf har hittat på. Mm. Och bland annat intervjuas ju en tidigare Centerkommunalråd som nu eh, är Sverigedemokrat mm. och står på första plats på Sverigedemokraternas lista istället. I, mm. I Småland? Eh, nej, i Dalarna. Tvikt, tror jag det var. Okay. Mm. är ganska säker på det. Ehm, och, och han, både hans far och farfar hade också varit kommunalråd. Mm. Um, och, och Bränslefrågan är ju en, ett sådant mm. exempel ju, där, där liksom en, en utopistisk miljöpolitik så att mm. säga, sätter landsbygden på undantag. Mm. Men sen alla de här andra frågorna då, så, så, där man, ja, uttrycket var, och det var ju från flera då, röster där, att, att Centerpartiet liksom företräder inte landsbygden utan är ju mera Stureplans mm center och, och, och där, är, där är det intressant och det, det diskuteras inte så ofta. Jag upplever att de personerna hade tolkat utifrån hur man pratar, hur Annie Lööf mm. eh, eh, framför sina ståndpunkter och prioriteringar då naturligtvis i, i vad hon pratar om, mm. eh, så drar de slutsatser var deras lojalitet ligger. Mm. Alltså att det är inte någon enskild fråga utan det är perspektiv. perspektiv. Det jag tänkte precis säga, mm. det, för det att vi pratar om bränslepriser, det är, ju, det är klart att det är viktigt. Mm. Men det är en grundsyn på Sverige. Mm. Vad är en nation, vad, är, vad, vad ska de här eh, slipsnissarna i Stockholm, vad ska deras lojalitet ligga? Mm. Eh, och, och Just nu och sedan egentligen Palme så har de legat utanför Sveriges gränser. Det har varit mm. bara positionering ja. mot att titta vad fina vi och duktiga vi är. Ha, oj oj oj. Mm. Vi har högst genkriminalitet i världen eller mm. ja, vad det nu kan vara. Eh, fast de säger det på ett annat sätt. Eh, men men alltså, det, det är ju en, ett poserande som inte handlar särskilt mycket om att ta tillvara människors intressen. Och där tror jag att det här större perspektivet, att vad har man för utgångspunkter vilken, vilken vinkel har man när man ser på, på en nation. Ja. och, där, och jag, tror, jag tror att det är en på kort sikt, en dålig eller dålig men svårframkomlig väg som Sverigedemokraterna valde. när vi, när vi eller valde Det, det är liksom byggt in i, inbyggt i vårt parti att vi ser Sverige som en helhet och att vi ser landsbygden som minst, minst lika viktig som, som storstäder. Jag tror att det var initialt ganska trögt, för det blir ju då... Vi behöver ju ha en sån bränslekris till exempel för att folk ska få upp mm. ögonen för det här. Och öronen. Men, men på sikt så tror jag att det är helt rätt. För att jag, jag tror att det är ganska... Det är för många väljare som går på enskilda småfrågor. Mm. Men väljare som liksom har haft några val bakom sig och så där, tror jag liksom mognar och tittar på vad är det är för helhet. Mm. Vad, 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 får jag, vad, vad är synen på eh, olika frågor i ett större perspektiv mm. eh, hos, hos de respektive partierna? Och Där hamnar ju Centern eh, väldigt långt ner, tror jag. Därför att det är bara utspel, mm. det är bara liksom, spel för gallerierna och på, påståenden som... Jag, vet inte vad, jag läste en artikel med Annie Lööf, det var inte, jag tror inte att den är dagsfärsk direkt men de säger att det är Centern som håller ställningarna på landsbygden. Mm. Hon har ju ett korn av sanning i det att det finns vettiga centerpartister. Ja, mm. För det är ju egentligen, där är Centerpartiet, sticker Centerpartiet verkligen ut om man tittar jämfört med andra partier, att det är ganska många människor runt om i Sverige som har en lokal centerpartist som är jäkligt bra. Mm. Men han är inte bra, eller hon är inte bra för att han eller hon är centerpartist, utan för att det är liksom... Starkare man på bygden, ja. om man, man tar bygdens frågor på allvar på lokalpolitiken så kan man faktiskt göra skillnad. Mm. Eller åtminstone, eh, åtminstone sätta ner foten och visa att det här duger inte för vår ort, vi mm. vill ha det här och det här. Och Då kan man få den här liksom, starka man-känslan där det blir en uppslutning kring, men då är det mm. kring en person. Ja. Ja, och, och Den här klyftan mm. mellan centern på riksplanet och centern i de olika regionerna och kommunerna den kan inte vara hur stor som helst, det kommer falla. Ja precis, precis. Nej det, det, det är... Ja, för mig är det ju sorgligt att se som vi var aktiva i detta parti, i förra årtusendet men mm. ändå. Ja. Det är skönt att kunna säga förra årtusendet. Ja, ja. precis. Ja, nu var ju så. nu ja, tar vi ett samtal här. Mm. Yes, då har Dick pratat färdigt <laughs> i telefon. <laughs> um, nästa ämne. Dagostars arbetarlinje föll på V-kongressen, är det också en rubrik från samtiden? Just det, i mm. det, det, helgen nu så, äh, träffades ju då Vänsterpartiets äh, ombud och äh, Nooshi Dagostar har ju gjort en, äh, ett försök då till att äh, ändra profil lite grann för mm. att locka tillbaka äh, arbetarmän från Sverigedemokraterna. Mm. Äh, en, en ambition som från deras perspektiv är ju naturlig. Mm. Men problemet är ju att man har dessa feministiska extremister och, och eh, vad heter det, miljö... VOK uh, och, och asylaktivister mm. och sånt i, i partiet. Och jag har ju sett det under lång tid, både inom Socialdemokraterna och, och Vänsterpartiet att de är ju väldigt dominerande mm. bland gräsrötter i de här partierna. Mm. Och eh, min intuition hade ju rätt där att Norsida Fadgostar blev ju överkörd av, av kongressen i helgen här mm. så att nu står det liksom att man ska vara ett eh, feministiskt parti och asylrätten det ska vara automatiskt permanent uppehållstillstånd alltså tillbaks till 2015 mm. Mm. som något sorts ideal mm. liksom 100 000 eller 10 000 i veckan som det var ett tag där mm. det, det, det är inga problem mm. och, och det står ju i kontrast till att värna folkhemmet och, och, och eh, arbetare i Sverige. Liksom. Mm. Alltså jag förstår ju Eh, Nooshis grundanalys att nu är det ju nu har vi faktiskt stulit en del från Vänsterpartiet i, i, om man tittar över längre tid i alla fall. Mm. Men jag har ju träffat de här eh, männen oftast, det är väldigt sällan kvinnor. Eh, några kvinnor har jag träffat som kommer från Vänsterpartiet faktiskt. Men, men framförallt män som har sökt sig till Sverigedemokraterna. Jag kan berätta för Nooshi att de är förlorade för henne, mm. det, det, inte, det finns inte på kartan. Jag har, inte, jag har inte träffat och djupintervjuat alla ska jag säga. Men jag har träffat genom åren ganska många sen, eller vänsterpartister som mm. har eh, gått över till oss. Och de är, eh, de är långt, långt utanför vänsterns räckvidd mm. idag. För de har, i, cent, i vänstern så, och även faktiskt i Sverigedemokraterna så finns det en liksom inbyggd lojalitet som är väldigt stark. Men när man då under så här många decennier frångår den, den ska vi säga, grundideologi egentligen som, som man tycker sig ha gått med på grund av, att de här männen då, då, är, då har man så att säga alienerat de här människorna. Mm. Eh, så mycket, att de tar steget till Just. Sverigedemokraterna och de, de kommer inte gå tillbaka. Alltså det de finns inte på kartan. De, de är svikna, de har, de har kämpat i 10, kanske 15, kanske 20 år mm. för att liksom, få sitt parti att lyssna. Sluta hålla på med den här identitetspolitiken, mm. sluta hålla på och släppa... för, för jag menar, Är man, är man så att säga på arbetarens sida, då kan man inte samtidigt vara för eh, en, en ymnig asylinvandring. Det, det säger sig självt. Mm. Och det, det har ju de här människorna förstått. Mm. Så det, Norsi skulle behöva stöpa om partiet helt då och då skulle hon i sin tur förlora väldigt mycket på andra eh, änden. Just, så det går ju inte. Nej, och i och med att det, man har de här aktivisterna så... så liksom det är de man måste utgå ifrån. Och, mm. och, och så att det, det det, det är, men som sagt, de här väljarna som byter de, de är ju smartare än de flesta då mm. rikspolitiker som, som förstår det att vi, vi kan inte ha både en välfärd och en stor invandring Nej. utan man får välja mm. eh, och, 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 och då är det ju obegripligt att så många partier i Sverige tycker att man kan skita i sina egna medborgare mm. för att hjälpa människor i andra delar av världen. Mm. Det är fint, men inte att se till att det finns, ja, ja som nu under pandemin att det fanns skyddshandskar och visir på äldreboenden. Alltså det, det, Nej, det är en märklig prioritering. Mm. Eh, jag såg också att Norsja hade gått ut och hon, hon vädjade att man skulle prata mindre om eh, att äta vegetariskt och vad det nu var. Alltså det, det skulle vara en mer ja, en tillrättalagd yta för att, eh, för att appellera till väljare som, mm. som inte är så där woke och, och bor på Södermalm. Mm. Och det, det är ju helt rätt såklart, men det är ju åtminstone tio år för sent. Oh. För att det, det tåget har gått. Mm. Nu har man på aktivistplanet i princip bara sådana människor. Mm. Ja. Hur, ska, hur ska man kunna... Det, det kommer inte vara så att, att vita medelåldersmän som tycker om kött ens tittar på Vänsterpartiet. Mm. Och, och det, det är väl bra ur min synvinkel, men jag tycker att det är lite, lite grundanalys, mm. det är en sorts återupprepning av Schlingmanns eh, ”ta, ta av slipsarna”. Just det, och blir Det bra. <laughs> eh, och, och det, det har ju gjorts en gång, och det, det gick ju bra eh, på kort sikt, mm. men moderaterna är ju fortfarande sargat. Ja av det. Triangulering som är ju ett samlingsord mm. för det här alltså att, att man, ett parti ska närma sig motståndaren där motståndaren är stark. Mm. Så att säga. Och här är ju då Sverigedemokraterna starka på det här området och då ska Vänsterpartiet närma mm. sig det genom att eh, inte tala innan om de som äter kött och så vidare. Mm. Och, eh, det är ju sorts skådespeleri liksom. mm. och det där håller det aldrig. Va? Nej, det, det... Dessutom finns det, det finns så många andra beröringspunkter i politiken där där de inte kan... Alltså, ta det här med, med, med gängkriminaliteten som jag pratar pratat så mycket om. Mm. Där är det ju ett mantra inom vänstern att det beror inte alls mm. på eh, vare sig migration eller underfinansierad polis utan det beror på att det är för få fritidsgårdar och för dålig, mm. för dålig social liksom, kontroll på eller socialarbete. Och, och Om vi hade pratat om hur man ska komma till rätta med gängkriminaliteten på liksom, lång sikt på, på liksom femårsperioder eller tioårsperioder då hade det här pratet kunnat vara relevant men när man ska få stopp på skj liksom skjutningar mm. som sker idag så tror inte jag att någon väljare tror att fritidsgårdar är en jättebra eh, sak att satsa på. Nej, det är helt... Det är helt eh, och, och Jag tror inte att du kan få vänsterpartister mm. att landa i att vi ska sluta tycka att fritidsgårdar är bra. Alltså fritidsgårdar för här mm. symboliserar någonting annat. men, ja, ja. Det. Nej, men det, är ju det det. är De flesta partier och, och även polisen själv då, har ju gått ut och sagt att hjälp oss, hjälp oss. Mm. Liksom att att äh, civil, civila alltså föreningsliv och, och just social och annat ska trappa upp sina insatser och att det skulle minska det grova våldet. Mm. Det, jag anser att det är fullständigt feltänkt. Mm. Och det kommer ju från sossarna, Morgan mm. Johansson, jag tror inte polisen själv eh, har den uppfattningen. För att Det är ju så, om kriminella gäng med enormt våldskapital som skjuter ihjäl vittnen och så mm. härjar, inte går man och vittnar mot dem. Nej bara för att föreningar och socialen tycker att Nej. man ska göra det utan först måste polisen ta kontroll och låsa in de här jävlarna mm. sen kan man börja prata Exakt. och vittna och så vidare Exakt. när man känner sig trygg alltså det är den ordningen man måste mm. upprätta och det fattar inte Morgan Johansson Nej. de fattar inte det de här för de har livvakter och de lever ett tryggt liv själva och, och... Dessutom finns det, den lokala kulturen i olika områden är ju ännu viktigare mm. om man nu vill, vill ha den här känslan av att vi är ett vi och vi ställer upp på polisens sida, mm. det, det kommer liksom inte att hända i vissa eh, av våra utsatta områden. Det, det, det är ett förlorat fall. Mm. Eh, man måste gå in med helt andra verktyg eh, för att komma till rätta med det här. Men som sagt, för, återrekrytering, eller för nyrekrytering mm. i skolan och, och liksom för att morgondagens 20-åringar inte ska vara mördare. Visst, det är klart att sociala insatser kan, kan göra sitt men det är, det är inget man bör överhuvudtaget ta upp i en diskussion om att någon har blivit ihjälskjuten igår. Det, det är liksom nästa steg ja. när, när man väl har fått eh, ordning på, eller återskapat våldsmonopolet hos den ordningsmakt som har, har den uppgiften enligt demokratin. Mm. Så att egentligen är det ju ett sorts eh, undergrävande av demokratin när, mm. när partier inte vill eh, sätta eh, vad heter det, den kriminella bekämpningen mm. först. Mm. Va? Den måste bort först, sen ja, kan ju, vi prata om det andra tumör på, mm. på samhällskroppen när, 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 när lagen inte gäller. Mm. För det är ju det, det som händer. Om man kan begå brott utan att bli bestraffad för det eller åka dit mm. för det, då, är, då har samhället gjort fel. Mm. Och då behöver samhället först se till att många fler grova brott faktiskt klaras upp och att mm. människor får de straff som de faktiskt förtjänar. Ja, det är en lång historia, lite utanför V-kongressen. Ja, där, där är ju både sossarna och vänstern och även då, eh, liberaler och centerpartister mm. och, och kristdemokrater alldeles för mjä, mjäkiga. Liksom. Mm. Att man, man, man ser till den enskilde brottslingen snarare än att se till vad brottet innebär för skada för samhället. Mm. Va? Och där, mm. Det är det bara konservativa som fattar. Mm. Kör jag Ja, fyra oppositionsledare skriver gemensam artikel om kärnkraften. Eh, idag kan vi väl avslöja att det är måndag. Ja, just Det eh, Och det är i natt som den här kom ut. Mm. Eh, har du tittat på den? Jag har bara sett rubrikerna, mm. körigt måndag morgon här. Ja, men jag tänker inte att vi ska fastna så mycket i kärnfrågan, <laughs> i sakfrågan. <laughs> det är ju då Jim Åkesson, Ulf Kristersson, Ebba Busch och Niamh Sabuni som undertecknar en debattartikel om hur framtiden ska se ut när det gäller kärnkraften, mm. med massa bra exempel på omvärlden där man bygger bygger nytt och, och, och framförallt då, vi har ju faktiskt reaktorer som står still mm. eh, som står still på grund av politiska beslut där man har försvårat och fördyrat möjligheten att producera el med med kärnkraft. Ja, och så, och så, det korta jag såg alltså, det, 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 det finns väl lagar som förbjuder kärnkraft att etableras utanför de tre kommuner där det nu finns. Så att ta bort den lagstiftningen är ju mm. liksom ett steg mm. för att öppna upp för möjligheten. Och det, det, är ju så, det här är ju som miljöfolk gärna påpekar, det är ju dyra investeringar det tar lång tid att etablera och, så vidare. Mm. och det sker ju inte om man, man vet att det sitter miljöpartister i regeringen, det, det, det gör, det, då gör man inga sådana investeringar. Att, då vet man det att vi kommer bli stoppade på ett eller annat mm. sätt och politiken är oerhört oförstående för företagsperspektiv och investeringar mm. från ett privat håll så att säga. Att mm. det, det, man kan inte gå in och, och, från politiken och ändra villkoren hur som helst, för mm. då blir det inga investeringar. Det är också mycket mindre... Alltså om man tittar ur en miljösynpunkt... Alltså klimatsynpunkten är uppenbar. Man släpper inte ut något koldioxid eller andra växthusgaser genom att producera el med, med kärnkraft. Men även ur miljösynpunkt... Jag tycker vi ibland kladdar ihop de här två mm. begreppen lite för mycket. Men Miljö är ju, är ju faktiskt inte bara klimat, utan det är ju faktiskt massa andra saker. Mm ett kärnkraftverk tar ju otroligt mycket mindre yta mm. i anspråk än till exempel vindkraft eller för den delen vattenkraft. Mm. Men när det gäller vattenkraft så tycker jag att man bör fundera på vem skulle bygga en brutalt stor damm, dämma upp sjöar så att, de liksom fick, mm. att man fick skövla massa, massa boenden och, och, och skog eh, och så vidare. Om det inte på lång sikt skulle vara hållbart. Mm. Ingen skulle investera i det. Det är, en, det är ett svindyrt projekt mm. som Sverige genomförde på 50 och 60 talet mm. eh, väldigt, väldigt framgångsrikt, vi har haft en väldigt stor nytta av vattenkraften. Jag som sportfiskare tycker naturligtvis ibland att det har gått lite överdrift. Mm. Det är många områden som är väldigt förstörda, men jag förstår ändå nyttan. Jag förstår att det är det är bra att vi har en någorlunda reglerbar och, och eh, väldigt hållbar framförallt, eh, energikälla. Mm. och Det är samma med, med eh, kärnkraften. Mm. De flesta kärnkraftverk runt om i, på jorden har ju stått i liksom 30-40 år. Mm. Man kan inte se det här på kort sikt Nej. och säga att det ska vara lönsamt om ett år, Utan det, för det kommer det inte vara. Men det handlar ju om investeringsviljan. Ja, precis, och, och, och just spelplanen runt omkring. Alltså, kärnkraften får ju betala lagringskostnader i hundratusen år som man pratar om mm. nu. Det, det, det är ju, tas ut på kilowattpriset på mm. kärnkraft. Men Vattenkraften behöver inte betala att elledningar ska dras ut i havet. Och, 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 nu läste jag någonstans att med, vattenkraften, eller med vindkraften, vindkraften så, ja. så är den spridd så att det behövs mycket mera eh, kraftledningsgator mm. genom det svenska landskapet mm. där man hugger ner skogen på eh, skogsägarnas mark och så mm. vidare. Det är också en påverkan som man inte pratar om. Ja, det förfular ju något oerhört ja. för människor som bor i de här mm. områdena när man sätter upp. Sen förstår inte jag riktigt det här med att om det är ute i havet så är det inga problem, för det är också ett problem naturligtvis. Mm, det är inte ett lika stort problem, men det är ett problem. Ja, precis, och fiskar och annat eh, ja. drabbas ju och det är ju inte kul med ett en havskust med det står massa vindsnurror. Jag, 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 jag har alltid trott på solenergi men det verkar liksom inte gå igång. För jag tänkte vindkraft, vindsnurror, det hade vi väderkvarna på medeltiden. Mm, mm. Det, alltså det känns inte som det är särskilt mycket alltså jag kollade framtid. Faktiskt upp det här, jag kollade upp det här om dagen för det var någon som sa att kärnkraft är en gammal teknik som vi inte ska kolla på med och så här, då kollade jag upp och jag tror att i Babylon mm. så hade man planer på att använda vindsnurror för, att bevat, för bevattning ja, just det. Alltså det, och det är alltså långt, långt före Kristus. Mm, alltså påstå att det är kärnkraft som är gammal teknik, det mm. är ju ett väldigt roligt argument. Ja, nej, det är mycket märkligt, men, men solenergin det strömmar ju in oerhört mycket energi på jorden mm. var, varje sekund. Att, man inte, att vi inte kan fånga upp den bättre, det, mm. det jag är jag lite förvånad över. Men... Ja, vi kan ju det, problemet är att vi måste transporterar ändå från, från områden där det faktiskt inte är ja, mörkt och moln. Det skulle ju gå jättebra, men jag har ju, och det har jag säkert vädrat i podden förut massa gånger. Att jag, jag menar att kärnkraften, eller alla andra för den delen är energislag som vi har idag, det, det måste ju vara en brygga till en morgondag när vi faktiskt kan mm. eh, producera elenergi utan eh, vare sig en större kostnad eller ansträngning, för den dagen kommer. Jag är helt övertygad om det, för att det finns oändligt med energi i princip. Mm. Det är bara det att tekniken inte är där ännu. Och Då tycker jag att kärnkraft är en jättebra sån bro till morgondagen. Jag tycker, jag tror, jag tycker inte att kärnkraft är bra på sikt. Jag tycker, jag tycker att kärnkraft förhoppningsvis ska vara borta om 100 år, men det är hundra år. Ja. Jo, det är Nej, som sagt, solenergin, att utvinna den och så kunna lagra, batterifrågan är ju en viktig del i energisammanhanget. De två grejerna, när man knäckt dem, då är det löst. Men där är vi inte ännu, tyvärr. Vi kan lagra genom att pumpa upp vatten i vattenmagasinet. Men det är otroligt ineffektivt rent verkningsgradsmässigt. Och samma med batterierna, just nu är det ju bara en promille av vad man skulle behöva kapacitetsmässigt, ja. även om jag har hört en del eh, mindre tekniskt bevandrade tomtar prata om, om just eh, batterikapacitet, att, att, det, att det börjar lossna, men det är långt, långt, långt. Ja. Det, det är decennier kvar innan vi, innan vi kan faktiskt lagra el med batterier på ett sätt som är, som är gångbart, ja, nej, det, om det eh, ens kommer. Precis. Nej, det, det, det är märkligt det är när, när det gäller att lagra information mm. på USB-stickor mm. eller vad man nu har. Det, det har utvecklats nu enormt. Mm. Alltså jag kommer ihåg den här. hade floppy disk på ja. 80-talet. Tre megabyte? Ja, det, var en, det var inte 1,4 kanske. Var. Ja, det var, I början var det ännu mindre ja, som ja. man kunde lagra på de här skivorna. Va? Ja och så är det den enorma utvecklingen ja. som sker och även transporteringen då av, av den här streamingen ja, är, som har blivit mm. så oerhört effektiv. Det har ju det gått så jäkla snabbt mm. men energi, el, ja, nej, det är inte alls det, samma Nej, alltså, elektroner i rörelse är ju, är ju en komplex sak. Det är, all, alla idag kända eh, överföringsmöjligheter tar ju en ganska stor andel av, mm. av eh, energin och då blir det till slut inget kvar. Nej, mm. men, men jag är helt övertygad om att det är löst, I alla fall, kanske inte innan jag är död men kanske någon gång där om 40 år. Just det, det nästa. men det var inte egentligen det här perspektivet vi skulle ha nej, utan nej, vi skulle nej, ha det, det mera politiska Men, men, men vi spelet, står ju så ja. <laughs> ja, eh, nej men ibland. Det var lite det jag var inne på mm. i början. Det spelar så stor roll att, att inte 100 inlästa i sakfrågan. för mm. det här är Från mitt perspektiv som, som både kommunikationsinriktad person och, och, och stabschef i det här fallet så är ju det här en markering. Mm. alltså för Jag vill ju... Det här nya att man ska säga exakt vad man vill, som jag tycker är ganska nytt i politiken eh, när det gäller kommunikation och så vidare, jag gillar det ändå. Jag, jag, jag vill, och i det här fallet så är det dessutom helt sant men jag vill att bilden av det blågula blocket ska vara det att det är fyra helt olika partier, mm. eh, men vi är vuxna nog att sitta ner och komma överens om viktiga frågor. Mm. Och Jag tycker att det är det politik ska handla om. Eh, jag tycker inte att politik ska handla om den här groteska skapelsen Alliansen till exempel. Där man låtsades att det var nästan samma parti. Ja, det, det, det blir mm. väl i alla fall känslan. Mm. Jag tycker att det är groteskt. Jag tycker att det är, Har man lite koll på politiken så förstår man ju att det är ganska många väljare som får, får stryka på foten i den det är bygget, i och med att många inte... Liksom, man, man kör över människor, och så där. partierna kör över varandra och, och för, för det stora goda skull. Jag tycker att den här konstellationen som vi har nu i någon mening där vi har flera väldigt viktiga politikområden där vi faktiskt är överens, eller åtminstone nära överens men samtidigt är tydliga med att vi tycker faktiskt inte är likadant. Sverigedemokraterna och Moderaterna är otroligt olika när det gäller sociala frågor, till exempel, när det gäller välfärden, fördelningspolitiken. Eh, hur ska skyddsnätet se ut, hur tätt ska det vara, och så vidare. Och hur, hur mycket på barbacke ska man hamna om man blir av med jobbet? Mm. Där är ju Sverigedemokraterna jättetydliga, och vi fick också igenom det i budgeten nu att vi eh, behöll a-kassan på den här högre mm. nivån, som var egentligen tillfällig under, under pandemin. Under de 100 första dagarna? Var. Ja, precis. Mm. men Den, ju, den justerades upp på grund av pandemin men vi fick genom att behålla den höjningen mm. även, även nu i den här budgeten. Och Jag tycker att det är, det är ett kvitto på att det faktiskt fungerar så som, som jag skulle vilja. Att, mm. det, det är klart att alla får, alla får ge och ta, men hittills har det i alla fall gått väldigt bra. Men just den här bilden av att de här fyra partierna de håller inte på och gidrar som Centern och Vänsterpartiet gör eh, angående att nej, vi tänker inte om ni tänker och jag tänker inte om de tänker och, och ni får aldrig och aldrig. Alltså, mm. Det är ju bara det är ju, det är ju en förlängning på den här pressmeddelande mm. att Jag tror inte att väljarna vill höra det längre. Jag tror, inte att, jag tror att de vill höra att vi ska fixa det här. Vi ska göra det bästa möjliga av den här situationen. Eh, efter valet så kommer vi att lägga all energi på att lösa de absolut viktigaste frågorna och där är det inget snack om att vi kan göra det. Sen kommer nästa del, men då kommer vi ner på liksom nästa nivå av frågor. Eh, och så vidare. Men kommer aldrig komma överens om allt, Inge, mm. inte ens ett parti Nej. är ju överens om allt. Nej, exakt. Men liksom, mm. vilka är de stora samhällsutmaningarna nu och vad finns det för mm. Vad finns det för verktyg eller för lösningar på, på de här problemen? Mm. Nej, jag har två tagna på det. Det, det ena är ju att Alliansen, som bildades 2004 det, det var ju liksom en, i en annan tid, då, då det fortfarande var höger-vänster som, som var helt dominerande. Invandringen hade ju börjat öka, men den var ju fortfarande inte så... Eh, det var väl Alliansens fel att det gick ännu mer åt skogen? Just Det, det, ja. precis. Nej, för det, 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 det var ingen stor fråga. Förut var det höger-vänsterfrågorna som, som var helt dominerande medan invandringsfrågan var en, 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 en eh, väldigt liten fråga i, i det stora hela. Och för mig var det så att jag trodde att man hanterade den invandring som skedde. Alltså för, för Det var ju inga mm. medier som bevakade Nej. att problemen ökade i förorterna. Det var ingen... Utan, och alla som gjorde det blev ju kallade rasister och var ute ur den allmänna debatten. Va? Mm. Så att jag, jag var ju en av dem. Ja, precis. Nej, men det, jag, jag gick på det där ända fram till 2015, liksom. mm. att, att, jag, jag trodde att det löste sig. att, mm. att, att man ordnade upp det där va? och det var ingen fråga om hur många det var som kom, ingenting av det där informerade svenska folket om eftersom ja, SOM-institutet SOM har visat att det har alltid varit en stor majoritet som har varit för sänkt invandring. Och, eh, det har ju de ledande politikerna vetat och därför har man talat tyst om det och medierna har spelat med. Så vi har haft en mm. sorts eh, diktatur mm. på det området. Mm. För diktatur kan ju också lura folket mm. genom att se Visst. till att medierna inte skriver eh, om en fråga. Så vi har haft en diktatur på migrationspolitikens mm. område och det kan man lura folk en bra bit va? men mm. till slut spricker ju den där mm. lögnen och det gjorde 2015 2015. Ja. Man körde ju väldigt ofta med den här eh, man, som körde någon fråga som var, ska Sverige ta emot flyktingar? Mm. Ja, just det, 60% av svenska folket är emot, eller för, för att ta emot eh, färre flyktingar. Ja, men det var, det var någon fråga de hade, sagt, ska mm. Sverige ta emot flyktingar? Mm. Mm. Och då var det många som svarade ja. Mm. Och Då använder man det som någon sorts ja, argument, Precis. men ingen, ingen förstår ju att det, det handlar inte om flyktingar till att börja med. De, de tänker att det kommer människor från liksom mm. Baltikum med en, en trasiga kläder och en, mm. e, inget mer. Mm. Men, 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 men... Från, från mitt perspektiv under den perioden, från, jag ska inte säga från när jag engagerade mig i partier för det var faktiskt egentligen långt tidigare, men från slutet av 90-talet Eh, fram till kanske 2015, så var det ju precis mm. så att jag upplevde ju att människor, vettiga människor som jag pratade mm. med, de hade inte ens fattat Nej. att det här var ett problem. Nej. Men så var det, vi som tog del av de vanliga Men Så, så att Alliansen var ju då ett svar på sossarnas och då var ju sossarna stora. Mm. Liksom, så att alliansen var ju ett sätt att bli en lika stor aktör mm. som sorsarna och, mm. och, och då hade man ju under sen Fälldin-tiden ändå samarbetat så att man mm. hade ju slipat av mycket av skillnaderna mellan mm. partierna. Så Det, det, det var ju det var liksom en... Det var därför Alliansen kunde växa fram. Nu är det ju så att nu är det andra frågor som har trätt in här och Sverigedemokraterna är det parti som har symboliserat och ja, står för den, den konservativa eh, inriktning som har börjat ta allt större eh, plats mm. i det politiska landskapet. Mm. Ju. Eh, tack vare väljarna. Det ska man också komma ihåg att det är bara väljarna, mm. alla etablissemang är inte med på det här utan de mm. lever kvar i, i 1900-talet. Mm. Det är väljarkåren i Sverige mm. som ser till att de här frågorna kommer in på den politiska arenan och tvingar sig in i alla eh, politiska sammanhang. Och Då tycker jag det är rimligt att göra, göra det du sa precis, att, att eh, det är ny, nya eh, samarbetspartners som man inte känner och som man har också väldigt skilda utgångspunkter ifrån. Men, det jag skulle komma till, det var långt in i det. det är att jag blev lite irriterad när Ulf Kristersson i någon av de här långa intervjuerna som har varit nu, jag tror det var i DN i fredags, sa att han har svårt för tvärsäkra människor. Mm. Och det är väldigt tydligt. Vad var det apropå vad? Eh, nej, det var en sån här kort fråga bara, mm. Mm. det var inte mm. långa utan det var, eh, ja vad var det, då blir jag jag kommer ihåg, men det var, det var liksom, vad han reagerade negativt på och då, och då sa han att han in, gillar inte tvärsäkra människor. Och på, på ett sätt, är det ju och så som han menar det, är väl det att liksom, den som driver en, en fråga in absurdum är inte intressant att diskutera med mm. oavsett om det är migration, miljö, ekonomi eller vad det nu är. Och då kan man ju hålla med honom. Men, Problemet med Moderaterna är att jag har valt den Sverigedemokratiska sfären därför att jag inte litar på Moderaterna efter just det som hände med Allianstiden, med det Fredrik Reinfeldt gjorde. Mm. De har en fruktansvärt stor skuld mm. till att det har blivit så illa. Mm. Jag hade bara sorsan och vänstern stått för det och alliansen hade varit motvikt då hade vi inte hamnat här. Utan det var ju att alliansen gick ihop med vänstern mm. och sa att allting som är kritiskt mot invandring är rasism. Mm. Mm. Och, då, och, och, och det gör man ju utifrån Reinfeldts linje att man ska inte ta konflikt med vänstern. Det är så man vinner den här trianguleringen ja. och då har man släppt alla möjliga frågor mm. och, det, och det som fanns kritik var just från Timbro-hållet under att man inte tog i frågor som arbetsrätt och, mm. och, och, och sådana saker. Va? Eh, och Då blir det för mig lite bekymmersamt när nuvarande moderatledaren säger att, att man vill inte ha tvärsäkra människor. Mm. För då betyder det återigen att man ska gå i de tvärsäkra människorna på vänstersidans släpptåg om man själv inte är bestämd. Va? Mm. För det blir ju så om vänstern hamrar bang bang hela tiden ställer krav och driver sitt med stor energi och, och har ju medierna bakom sig mm. och så säger den andra, nej men vi ska inte vara tvärsäkra. Mm, ja, men jag förstår jag att du, då, du menar då, den signalen kan bli. Ja, signalen ja. blir att då ska vi återigen, mm. även om det blir en annan regering och en annan statsminister så ska man återigen springa i sossarnas ledband mm. och göra ja, och, och Det är inte Det är det som signaleras i alla fall. Ja, det, alltså Men jag det... tror dock, ska, om jag ska ta Kristersson i försvar, att, att jag tror han menade det som du initialt var ja, inne på. Mm. Men det är också så där, ibland kanske man inte ska säga exakt vad man menar, framförallt inte om det är risk för missförstånd, mm. just som i det här fallet. Mm. Men, men jag får väl säga faktiskt att jag personligen håller med Kristersson om att tvärsäkra människor är ganska obehagliga. Ja, om, intellektuellt, ja. han skulle kunna ha lagt till det då, intellektuellt ja, precis, tvärsäkra precis. eller någonting, men det är klart, det är en intervjusituation. Men för att Moderaterna är så förbannat otydliga mm. i sitt ledarskap mm. Och vi hade Hanif Bal här till exempel, mm. de, när jag läste hans bok så framgår det att, att partiledningen eh, ville inte att det skulle polisanmälas men de ville att han skulle avsäga sig i riksdagsmannaskapet. Mm. Och de säger att de är för rättsstat. Mm. Här lät de en mobb. Mm. Ville, ville att mm. en mobb skulle avgöra en riksdagsledamots mm. framtid, mm. inte att kontrollera vad var fakta i det här fallet. Han är för jag väldigt i ögat på väldigt många av ja, dem. Ja, det är väl andra skäl som ja. gjorde att de hamnade men det är inte rättssäkert Nej. och rättssäkerhet betyder att man följer principer varje gång, mm. även när det gäller en motståndare eller, eller en besvärlig person. Va? Så att, återigen, Moderaterna ger hela tiden dubbla signaler till mig. Mm. De spelar, spelet, de spelar spelet på ett sätt som man gjorde på 90-talet. Mm. Alltså, kritik mot person A, mm. ja, han lämnar. Mm. Eh, och så diskuterar man inte det mer. Mm. Men det är ju inte ett sätt att liksom långsiktigt bygga någonting. Alltså det här pudla, pudla ska man göra när man har gjort någonting ordentligt mm. fel. Ja. Inte när man har lagt ett förslag som andra inte, äh, inte gillar, därför att förslag politiska förslag, de ska vara sådana som andra mm. ogillar, annars så mm. är de fel. på. Exakt, och vad fan gör man i politiken mm. om man inte vill ha kritik från vänstern? Jag fattar inte det. Nej. Och det det här är ju det som... Jag bor ju i Stockholm och Stockholmsmoderaterna samarbetar ju med Miljöpartiet mm. och det gör mig så. Alltså det är ju det som skapar den här väldiga osäkerheten om om det blir över 50 av de här tre oppositionspartierna, så alltså mm. kan ha liberalerna ovanpå det då så att det är 55 mm. Jag tror... Alltså jag är inte säker på att det kommer att ske någonting ändå, mm. utan att det såsas och det är ska vi inte bråka med sossarna här nu, ska vi inte, det, alltså mm. Ledarskap kräver en viss mentalitet, mm. det vill säga att man precis som du är inne på, att man tar tag i en fråga, nu har vi majoriteten, nu bestämmer vi, vi skiter i om ni är emot. Ni får gå in, köra det här i nästa valrörelse, mm. det är ju det, det som är demokrati. Mm. Den som har vunnit makten har majoritet att genomföra beslut och de som är i minoritet kan i nästa valrörelse tala om för folk hur mm. dåligt detta var mm. och så får folket avgöra. Mm. Det, är, det, som, jag, men... det här är jag inte... Jag är inte övertygad om att Moderaterna eh, vill ändra på något utan som i Stockholms stadshus, man bara lyfter sina jävla borgarrådslöner och mm. gör sen inte ett piss. Mm. Nej, men jag, jag förstår exakt din oro och jag pratar med väljare väldigt ofta om det här. Senast igår hade jag en, en, en diskussion eh, med en, en väljare. Eh, det är flera i helgen, faktiskt. Folk som skriver till mig mest för att skriva av sig. och Det är ofta oro för mm. att så här, ”ni får inte bli som Moderaterna”. Och jag, <laughs> jag är mer eh, positiv än du mm. till hur det kommer att bli efter valet. Eh, men även om vi låtsas att även dina farhågor eh, skulle vara det, det så att säga, gällande då, då kan jag lova att Sverigedemokraterna kommer ju att vara eh, Kungamakare, eh, <laughs> vågmästare, kallar det vad du vill. Ja. Och den regering som, som inte tar de här frågorna på allvar framförallt migration och kriminalitet, men även andra frågor eh, även socialpolitiska frågor, eh, fördelningspolitiska frågor eh, kommer inte att bli långvarig. Och det här vet Moderaterna. Mm. Jag tror inte att det är någon nyhet för dem. Så att... Ja, jag tror att eh, det här kan gå riktigt bra, mm. men är man då eh, lite, lite tveksam till det här då ska man ju inte rösta på Moderaterna. Nej. Då ska man ju rösta på Sverigedemokraterna. Mm. Därför att vi kommer ju vara garanten för en förnuftig politik. Alltså är man moderat 100% ja, då ska man rösta på Moderaterna. Men är man så att säga, på det blågula lagets sida men orolig för eh, hur dominanta Moderaterna ska bli ja, då är det Sverigedemokraterna man ska rösta på. Mm. Sen vet vi inte hur det blir med, med L. Det är ju såklart ett orosmoment mm. eh, i någon mening. För Det är ett jäkla opålitligt parti. Mm. Eh, och De är inte opålitliga på personnivå. Det är förbaskat bra eh, människor, vissa av dem. Men de har en väldigt eh, dålig struktur just nu. De har två ben som inte sitter fast på samma kropp. Nej, nej, just det. <laughs> och, och, och det är Du såg det här läckta smset från från ja, mm. alltså Det är så otroligt svagt. Så mm. det, är, det är nästan parodinivå på, på det hela. Mm. Men som sagt, det finns ett antal Eh, liberaler som egentligen jag tycker hör hemma kanske i, i Sverigedemokraterna eller något annat mer vettigt parti. Mm. Eh, och, och, och sådär. Men just den här osäkerhetsfaktorn, hur ska de hålla ihop? Mm. Eh, precis, Klarar säkert. de sig över spärren? Om de gör det, håller de ihop? Precis, och Stockholm, vad jag förstår nu, så nominerar man högst upp på, på liberalernas listor de som säger att de ska aldrig samarbeta mm. med SD. Och vad händer om de kommer in i den här gruppen? Mm. Alltså de kommer ju direkt att hamna över på sossesidan. Ja, återigen kan det bli så att det blir en stor mm. icke-socialistisk majoritet i riksdagen men det mm. blir ändå en Det är för att en massa borgare hoppar av till sossarna. Mm. Alltså, och då är ju svaret det du gav också, det, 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 då får man ju rösta på de som verkligen inte kommer att göra på det viset. Mm. Det, det, det är ju så, det, där, där känner jag inte den oron när det gäller Sverigedemokraterna. Liksom, mm. för att Sverigedemokraterna har ju då, det är ju en fördel med då den här suspekta eh, situationstecken mm. historien man har att man är ändå van vid mm. att man har etablissemanget emot sig mm. det är ingenting som stör en Nej det, det hade varit konstigt eh, annars, ja, Precis. Tänk men man åker ja. ja, nej men det, det har du rätt i. vi har ju både vi är väldigt strykt stryktåliga mm. eh, det var ju länge sedan man lyfte på ögonbrynen eh, åt något påhopp eller sådär mm. eh, men, men vi är också i och med vår historia, eh, vår riktiga historia, alltså inte att en av eh, ett antal personer eventuellt hade dåliga kopplingar, och så där, utan vår riktiga historia. I, I kraft av den är vi ju väldigt benägna att ta snabba beslut och skjuta från höften ibland. Mm. Och Det är ju någonting som Moderaterna aldrig gör, mm. och det, det kan jag förstå. Men, men vi har ju den, eh, eftersom vi har varit outsiders så länge, så har ju vi lärt oss att Okej, här, här ser vi ett fönster. Eh, ett fönster av möjlighet ja, det. <laughs> eh, som, vi, som vi kan utnyttja och så, så drar vi iväg ett skott från höften och ofta så blir det bra. Mm. Eh, och Jag kan förstå om man, om man har en annan partikultur att det, är, att det är främmande och att man inte riktigt gör det men, men det kompletterar ändå ganska bra tycker jag. Eh, men som sagt, jag tror inte att Moderaterna behöver lyssna på den här podden för, för att veta att Sverigedemokraterna kommer inte att... alltså Vi kommer ju att ha eh, väldigt tydliga krav mm. och överenskommelser ska jag säga, innan vi skulle trycka grönt på mm. Och När de överenskommelserna är så att säga satta på print... Eh, så, på print heter det. Jag vet inte varför jag sa print. Nu får man inte säga det på i den eh, satta på print så så är det det som gäller mm. och då, är det, då är det ingen, det, det finns det liksom, inget utrymme utanför det. Mm. Mm. Nej, jag hoppas att det, det blir, alltså, vi har läst, nu, jag vet inte om jag har nämnt i podden men det är en doktorshandling om valrörelsen 1976. Mm. För den är... Den kommer att vara ganska lik den som sker mm. nu, för då, då var det också väldigt nytt att de tre borgerliga partierna eh, började bli eh, intresserade av, med, med om Tobbe Földin som symbol, då, eh, statsministerkandidaten. Mm. Eh, även om, som Palme sa, då att de borgerliga är mer splittrade än någonsin, mm. eh, och det var faktiskt sant eftersom Mitten, det, Folkpartiet och Center hade tänkt att gå samman 73 men partierna sa nej mm. och då blev det så, då gör man ju inte så mycket mer gemensamt. Mm. Så att, I riksdagen var, var, var de tre ganska splittrade men mm. de hade Fälldin då som eh, körde på med, med, med Centerpartiet som största parti mm. och eh, de gjorde ju inte särskilt mycket, upp särskilt mycket innan valet mm. utan det blev en väldigt lång förhandling inför gensteklarationen. Mm. Jag kommer ihåg bilder på liksom hur journalister sprang i alla korridorerna och vilka pratar med varandra nu och liksom mm. sådär då under, under den här tiden. Och, och så får det väl bli nu också då mm. eftersom det, det är en ny konstellation och den har ingen, som Alliansen hade ändå ett visst förtroende tillsammans att mm. säga, eftersom man hade det mm. tidigare. De här har ju inte det mm. så det finns ingen anledning att utåt i alla fall göra någonting. Nej men det som är bra för, för det blågula blocket nu det är ju att vi skulle kunna säga som Palme mm. att det, det, det mm. rödgröna blocket har, är mer splittrade än någonsin. Så ja, det är de ju. Ja, inte, bara, inte bara på grund av, av Vs olika kongressbeslut mm. men, men delvis på grund av det. Mm. Alltså, de går längre och längre ifrån varandra och de gör det antagligen avsiktligen för mm. att vinna egna röster till det egna partiet. Mm. Men de binder ris åt så att säga, konstellationens rygg. Mm. för att ju fler, ju fler gånger Annie Lööf upprepar att hon inte kommer acceptera Vänsterpartiets inflytande och ju fler mm. gånger eh, Nooshi Dadgostar Dag upprepar att hon inte tänker tillåta några vin vinster i någon välfärd mm. det vill ju till och med sossarna ha, det blir ju jätteproblematiskt mm. Mm. Eh, desto mer splittrade kommer de att vara och framförallt verka. Precis, och tyvärr så betyder ju detta, att det är och det ser vi ju i trenden här eh, den mm. alltså blockeringskulturen mm. som vänstern driver, de driver den stenhårt på alla fronter nu. Mm. Mot poddar i Spotify mm. och, och det kommer de att göra mot det här regeringsalternativet som mm. vi vill ha. och det, det är här jag menar att här måste Moderaterna ha mentala förmågan att stå upp. Mm. Att inte backa in och be om ursäkt för att man existerar, för då, mm. då är man inte värd att få några röster. Nej, Utan man måste stå för det man tycker och är beredd att genomdriva det. Som kriminalpolitiken då, eller energipolitiken som vi började med. Mm. Att det är ett antal lagar här mm. och då måste man liksom se, det är riksdagen som bestämmer över lagarna hur ändrar vi dem mm. på ett enkelt sätt utan att det är ju det, rättssäkerheten innebär att nya lagstiftningskomplex som politiker av någon anledning är förtjusta i de kräver ju enormt mycket mm. att de ska passa ihop med allting annat som mm. finns i det här enorma lagområdet som ligger på bordet nu sedan hundra års demokrati istället plocka ut enskildheter mm. och i, och det är ju det som är bra i den artikeln, att mm. man pekar på lagar som mm. man kan ändra, det är att man får ha kärnkraft i andra kommuner mm. till exempel. och så. Och så. Samma sak på kriminalpolitikens område. Ja men Våldtäkt i normalfallet, jag tror det är nu två till fyra års fängelse. Jag ska inte säga exakt här nu, men, alltså, men säg då, nej, men det ska vara fyra år, punkt. Mm. Alltså politiken, om juridiken och domstolarna det visar att de hela tiden ligger på minimi... Mm. Ja, men vi men ja, man kan inte höja, höja minimistraffet och tro att man att man kommer maxstraffet max att, att man, Det är ju det, det är Morgan Johansson gör, ja. att han har pillat några månader på toppen ja. och det är ju inget, inget som domstolarna överhuvudtaget reagerar nej. på. Nej. Utan det är ju det, då får vi gå in såhär, om vi vill ha hårdare straff för våldtäkter och skjut, alltså, vad heter det, ja, mord, ja, mord och, och mordförsök och, och mm. allmänfarlig ödeläggelse med de här bomberna och det vidare. Men då, höj minimist. det är bara att peta på siffran. Mm. Om det står två år som minimi, mm. höj den då till fyra år, mm. då kan inte domstolarna döma Nej. annat än fyra år Nej. om bevisningen räcker. Nej, så det är fortfarande samma rättssäkerhet mm. för att bli fälld för ett, en rubricering. Mm. Men då har regeringen snabbt kunnat gå in och säga, det behövs inga lagrådsremisser eller annat för det, utan det är bara att ändra siffran. Man kan skicka en sån proposition veckan efter man tillträtt. Man kan skicka den på sms, <laughs> <laughs> så enkelt är det. Ja. Och det, är, det, är det med det handlar om ledarskap, mm. att förstå hur utnyttjar vi den här situationen för att uppnå det vi vill mm. med effektivast möjliga, man ska naturligtvis inte ta strider man inte vill ha, mm. men man ska göra det man lovar väljarna. Mm. Men jag tror, eh, eftersom jag, jag har ju jag är ju mitt inne i det här och jag, jag stakar mig lite eftersom jag vill inte, man vill ju inte säga saker som man kanske inte borde säga men samtidigt så finns det ju saker som är väldigt viktiga. Åtminstone min känsla då i det här fallet är ju att jag tror att handlingskraften kommer att vara väldigt, väldigt stor. Mm. Och Det beror i sin tur på att de här partierna är ganska olika. Mm. Men det finns ju några, några områden där... En liten konstig paradox tycker jag är att ofta när väljare hör av sig, inte alltid, men ofta så säger man att det är viktigt att, att, att ni inte böjer er på migrations och brottslighetskriminalitetsområdena. Mm. Någonstans är det så här, det är inte där det kommer vara problematiskt. för att Det spelar liksom ingen roll, Moderaterna har satt sig i den här båten nu. De har väldigt tydligt deklarerat, de har inte sagt det, rakt ut att de har tagit våra förslag och kopierat dem, men, men alla vet det. Mm. Inte, såklart inte varenda förslag, men att de har gått i liksom, nästan samma riktning som vi mm. och, och även KD har gjort samma sak, både när det gäller migration och när det gäller eh, mm. kriminalitet. Det är ju det är klart att vi ska vara vaksamma, men jag är mer, mer orolig för, för eh, fördelningspolitik, för arbetsmarknadspolitik och så vidare mm. än för de här frågorna. För Moderaterna har ju, eh, eller allianspartierna har ju eller de, de, de två signifikanta som är kvar i den här konstellationen <laughs> vi säger så då, eh, och som är kvar efter valet, de har ju gjort den här resan redan. Från att vara mm. Reinfeldt-alliansare eh, till att vara dagens, rent kommunikativt alltså mm. Och Det har kostat dem otroligt mycket. Mm. Att de skulle få för sig att efter valet bestämma sig Nej, vi ska vara Reinfeldt igen. Det, mm. det förstår jag inte riktigt. Eh, jag, jag ser inte riktigt logiken i det. Varför skulle, det. Det är helt irrationellt och det skulle vara förödande för dem som partier. Naturligtvis. För nu, har de ju, nu har de ju lyckats baxa runt, låt säga Moderaterna för att ta ett exempel. De har ju baxat Moderaterna 180 grader i jättemånga viktiga frågor. Mm. Varför skulle de efter valet vilja backa tillbaka partiet? Det är den här idén om att det finns en mm. dold agenda, att det är en person som sitter med någon sorts styrspak och bestämmer över partiet, men så är det ju inte. Utan det har ju tagit nu väldigt många år för Moderaterna att samla sig från vad Reinfeldt ställde till med och mm. ganska kort efter, efter Reinfeldt så började de ju, mm. till och med under, under Anna Kinberg Batra, även om det ja. inte syntes så mycket utåt, mm. så började de ju liksom mm. den här positionsförflyttningen och den har kostat otroligt mycket. Mm. Eh, inte om man drar av långsamt så blir det jobbigt. Det blir jobbigt att dra av långsamt men de, de vill inte dra av till plåster och varför skulle mm. de? så Jag förstår inte riktigt oron över, eh, över den delen. Jag tror att det kommer bli väldigt eh, fruktsamt samarbete avseende de här frågorna. Eh, och det, det som jag och, och liksom andra koncentrerar sig på det är att hitta de här frågorna där, där vi inte är överens. Hur ska vi lösa dem? Mm. Det är liksom nästa steg. Jag, jag betraktar det som att vi innan valet i alla fall kommer kunna se väldigt tydliga eh, åtgärdsprogram för väldigt många stora viktiga frågor för väljarna. Mm. Och, och Har vi det på plats, ja då är det väldigt mycket värt eh, gentemot då en, en rödgrön mishmash regeringsunderlag som, som inte ens vill prata med varandra. Nej, nej, just det. Nej, nej, det, det, det är ju sant. Nej, det, är anledningen till, och det är ju det att det är känslor, som, de är ju är inte helt rationella. Nej. Det, det du säger är fullständigt rationellt och att har man de här 50 av riksdagsmandaten så borde diskussionen handla om vad de som har vunnit valet och mm. tycker. Men min oro är just det, att det hjälper inte. Moderaterna kommer ändå att vara skitnödiga för vad de där 45 procenten tycker och vad mm. de får ut i medierna. Mm. Så att de, de, de kommer ändå vara, ja, men vi vill vara vänner med de här mm. och, och så har du alla gamla etablissemang, alla myndighetschefer, alla... alla ehm, Ja, Svenska akademin är kanske inte så högt högtstående nu men nej, det... äh, liksom, alla de här äh, liksom, Nobelstiftelsen, du vet vad de gör och, och, och liksom, näringslivstoppar är ju också väldigt rabiata. Mm. Äh, därför att man, inte alla ska jag säga. Nej, men man ska vara. Liksom. Mm. Det, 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 det tillhör den här Stockholmsnomenklaturen. Man, man vill kunna dricka champagne med någon. Äh, Exakt, ja, visst. Va? Det, det är jäkligt viktigt för de här i Stockholmsnomenklaturen mm. mm. i, i, och det är ju därför det har varit så jobbigt därför, därför Sverigedemokraterna inte har något stöd från annat, från annat ska jag säga, än folket. så att säga. Folket är ju det viktiga, så att det, mm. därför gör det in, inte så mycket för Sverigedemokraterna. Men för att få de här 50 procenten mm. så måste man ha med sig lite annat folk. Mm. Och om de, Alla, alla tårtbitar i samhället, jag, jag man kan det så, eh, liksom topparna i, inom alla delar mm. finns i Stockholm mm. och de tillhör en nomenklaturen mm. som är ute och festar mm. med varandra. Och de är rabiata mm. motståndare mot Sverigedemokraterna. Mm då är det svårt för moderater som vill vara med på de där festerna. Mm. Men då får man välja, vill man ha regeringsmakten eller mm. vill man eh, gå och ja, dricka champagne? exakt. Det är va? de två alternativen mm. man har. Mm. Men jag tror det där luckras upp också. Jag ska, jag ska ändå säga det, att det, det finns ett jävla anamma även i Moderaterna som håller på att vakna eh, mm. och jag tror att det kan vakna ordentligt. Eh, vi får hoppas det. Ja, jag hoppas du har rätt i, i, i det, så att det, det kan bli... Eh, för, för det är också Om man då bara tar slutsatsen 1976, resultatet eftersom de inte hade samarbetat förut var ju att varje parti där, Moderaterna, Centern och Folkpartiet körde sina race i botten för mm. sitt eget parti mm. eh, och, och därmed gick alla fram. Mm. Ja, men det måste vi göra. Ja. Alltså, det, det är, jag tänkte faktiskt säga det just på den här punkten, att här har vi en symbol för, för enighet kring just den här frågan. Mm. Eh, men vi måste ju naturligtvis vara tydliga med vad vi inte är överens om också. Mm. Och jag menar, tycker man då till exempel att a-kassan ska vara... Eh, blir man av med jobbet så ska man inte behöva gå från hus och hem eh, det första man gör. Eh, det kan ju hända att man måste det på lång sikt om man är långtidsarbetslös. Det är, mm. det är orimligt att man, att man skulle börja göra något annat. Men så här, ska, ska människor vara oroliga, akut oroliga över att bli av med jobbet? Nej. Det tycker inte Sverigedemokraterna. De tycker att det ska finnas en tämligen generös omställningsförsäkring så att ens energi de, de, de första månaderna åtminstone kan gå 100% åt hur ska man ska lösa den här situationen ja, med, nytt med jobb arbetet. Så, ja. med nytt mm, jobb. Mm. Inte åt, har vi råd att bo kvar? Mm. Eller någon annan kostnad för den delen. Och Det tror jag är ett sätt att bygga ett tryggt, en trygg situation på arbetsmarknaden. Och det där kan gå hand i hand med andra, med andra åtgärder som, som, som gör att det finns en mer, större flexibilitet på, på arbetsmarknaden. och så vidare. Men det är det att vi är inte är så bundna vid någon sorts gammal paroll från 60-talet om ditten och datten, utan vi är ju ganska pragmatiska. Vi har ju... Liksom, vi har ju vanligt folks bästa för ögonen hela tiden i alla frågor och det, och det, det där är ju en balans. Eh, för det är ju bara utopistpartier som, som eh, går ut och lovar att nu ska alla ha det jättebra och, och, och man kan få bidrag hur mycket som helst och, och alla ska vara glada vad heter det? Medborgar, medborgarlön och sådär. Ja, det. Det, det kan man ju ägna sig åt om man tycker det är roligt men på lång sikt så blir det ju dåligt. Liksom. Eh, nej, men jag tror att vi, vi behöver positionera oss även i de frågorna där vi inte tycker lika. så att säga mm. Precis. Det är viktigt. och ge just det är väljarkåren då, mm. eh, uppdraget att tala om styrkeförhållandena. Exakt, mm. och är man då osäker då ska man ju rösta på Sverigedemokraterna, det har vi sagt mm. förut, eller hur? Ja. <laughs> Kör en jingel där. Ja. ja, Dick, vad tycker du? Hur har ja. det gått? Jo, nej, men det, är, det har gått fort igenom de här ämnena tycker jag. Ja, Men mm. jag tror vi är uppe i en timme ja. i alla fall. Ja. Absolut. Ehm, men vi får väl se, vi, vi kör ju ett avsnitt igen nästa vecka ja. och med nya ämnen och vi kommer sakna Erik även då. Jag vet inte om jag sa det tillräckligt tydligt men vi saknar ju Erik väldigt mycket. Ehm, mm. Nu sitter han och lyssnar på det här. Så det är ja, och så är det, han har varit med på kanten de två senaste avsnitten ja, också. Vi ser fram emot att du kommer tillbaka, Erik. Och du får ju då hålla i det här jinglandet och tryckandet på olika kameror och så, där, <laughs> så slipper jag tänka på det, för det är otroligt jobbigt. Jag, ja. jag inser det nu, att man mm. har svårt att hålla fokus samtidigt som man ska råda med tekniken. Ja. Ja, men fint, tack så jättemycket för att ni har tittat och lyssnat. Eh, och Missa inte då nästa veckas avsnitt nästa onsdag. Exakt. Ha det fint! Hej. Hej!